Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra, vet ni. Jag har en ny sidekick nu och det är Melissa. Så vi hälsar Melissa hjärtligt välkommen. Hej Melissa, tack för att du är här. Hej José, tack så jättemycket. Tack för att du vill ha mig här igen. Ja, men det är bra. Vi har ju fått bra respons Kul. på din historia. Ja, trevligt. Det är många som har hört av sig och tyckt att det har varit väldigt intressant och väldigt givande och att du liksom är så förståndig i själva situationen och sånt där. Jag tror det har med åldern att göra. Det tror jag också. Faktiskt. Man blir väl klokare ju äldre. Det blir man. Ja. Det blir man. Och det märker vi ju att man har blivit det. Man blir inte lika upprörd på samma sätt kanske. Nej. Det är ju, vad är den här som hon säger när man häller vatten på en gås? Att det ska ju rinna av. Ja, men det är något sånt där. Ja, jag vet inte exakt hur man säger det, men lite så känns det så som att vissa saker rör inte mig längre. Nej, det är som man bara, ja, det är jag det. Ja. Man blir med åldern, man blir klokare faktiskt. Man tror inte det, men man blir det. Man blir det. Det är ett väldigt, man trodde inte det när folk sa det förut. Att, men du kommer att förstå när du blir äldre. Ja, eller när man var yngre så tyckte man ju att föräldrarna var ju dumma i huvudet. Ja. Och sen när man blev äldre så var det, och då tänker jag så här 25-årsåldern, 26, någonstans där att man bara, aha, du vet, hon var inte så dum min mamma. Nej. Hon var ändå ganska klok. Då börjar man förstå varför de var på ett visst sätt och sådär. Och sen nästa steg när man själv blir förälder. Ja. Nu tänker jag så här till mina barn, vänta tills du... Ja, men det är ju så. Ja. Det är ju det, som när det gäller pengar också. Alltså, de tror ju fan att man har en bankomat i arslet. Typ. Nej, men... Varje gång man går på toa så... Ja, så kommer det ut några sedlar. Man bara nej. Och jag har inte rånat någon bank heller. Nej. Och jag tänker inte göra det. Och inga sådana grejer. Man bara... Pengarna räcker inte hur mycket som helst eller hur länge som helst. Ni måste lära er att hantera pengar. Så att, men de tror att det växer på träd. Liksom att man bara, men vänta, jag ska bara gå ut på Ica och istället för att köpa mat ska jag köpa sedlar. Nej men, lite så där är det med dagens ungdomar faktiskt. Jag måste säga att mina barn är inte exakt så där. Det är bra. De har koll, för jag är väldigt ärlig. Liksom, de här pengarna vi har, vi måste ha dem för att leva. Vi måste köpa mat och vi ska köpa mjölk och ni måste äta. Och sen om någonting händer och så måste vi ha kläder. Det är prio. Ja men det är ju... Kan vi, det som blir över då kan vi lyxa till det med någonting liksom random eller något ni kommer på att vi ska göra. Men det är inte prio, de grejerna. Men så är det inte för många faktiskt. Tyvärr så märker man det i samhället att föräldrarna lämnar barnen lite grann åt sidan för det med karriären, att du ska ha fetare hus, fetare bil än grannen och mycket sådana här grejer. De ska tävla. De ska det är en tävla. Statusgrej det där. Men, och det är ju det ungarna lär sig. Jo. Absolut. Och för att, men vi ska ha middag idag. Här har du en 500 eller 1000-lapp. Åk iväg för att vi vill bara slappna av och dricka bag-in-box. Liksom. Visst att man kan dricka lite vin och såna här grejer. Men är man borta en hel vecka från sina ungar. De som har dem dagligen. Om man inte hinner träffa varandra. Utan det är ju viktigt att ta sig den tiden. Ha kvalitetstid med sina barn. Prata med sina barn. Och inte bara det, utan liksom det är ju där du får reda på hur det är med barnen. Jo, precis. Man hamnar alltid på den här föräldrar och barnen. Sen är det ju ett väldigt stort samhällsansvar också. Att de här klasskillnaderna som finns. Ja, absolut. Så att, och det vet ju du och jag väldigt mycket om. Ja. Och det är det jag vill veta lite grann, för du och jag har ganska lika upplevelser när det gäller det här att man är från ett annat land. Man är uppvuxen i stan. Och så där. Fick du uppleva mycket utanförskap? Alltså att du är mörkhårig, brunögd, du har brun hud eller mörkare hud och så där en vanligt. Fick du höra det?
Jag vet inte om jag fick höra det, alltså om vi säger att i mitt ansikte liksom, att någon kom och sa det, inte exakt så, men jag fick uppleva det med blickar, jag fick uppleva det med, alltså man märker ju. Sen så när det gäller skolan och så har jag väl märkt en skillnad. Vi hade en lärare i grundskolan som inte tyckte att vi skulle prata spanska på rasterna. Okej. Jag och Karla gick ju samma klass. Och då tyckte de som inte att men, här i Sverige pratar vi svenska. Ja. Och sådana saker. Men att jag har ju som inte blivit kallad, om vi säger till mitt ansikte. När jag var yngre har jag väl hört svartskalle. Ja. Och sådana saker. Men inte nu som vuxen. Okej. Som tur är. Men det har varit lite det här, gå runt i butiker, gå på stan, man känner sig förföljd, folk följer efter en och kollar om man ska sno någonting. De följer efter dig i butik? I butik, ja. Än idag? Nu är jag ju inte så mycket ute på stan på butiker, jag hatar att vara inne i stan, men idag har jag väl inte tänkt på det så mycket, men det är ju en känsla som sitter kvar att oj, nu står jag lite för länge här och kollar på den här grejen, kanske ska förflytta mig så ingen tror att du vet, jag har det i bakhuvudet fortfarande. Ja, men det formar ju en. Jo, det gör det. Det gör ju det. Det är ju som lite roligt. Jag berättade ju åt dig tidigare innan vi började spela in. Jag jobbade de flesta vet ju att jag jobbar på Securitas. Jag jobbade både som uniformerad och civil. Och när jag gick civil, då var det ju butikskontroll oftast. Och vi gick ju på en butik här i stan, jag och min kollega. Och personalen gick ju efter mig. Hela tiden, för de trodde att jag skulle snatta, men jag var där för att jobba. Och det var ju lite jobbigt för att de störde ju mig i mitt jobb. För jag hade ju koll på folk och men där kommer det att försvinna någonting, någon hårfärg, eller där kommer det att försvinna någon smink, eller om det är några grabbar eller någonting, då kommer det försvinna lite annat. Så att det slutade med att jag gick och lämnade den här tidsrapportslappen och bad ju butikschefen skriva under. Min kollega sa det, gå med den så får de... Och han garvade ju bara. Jag tyckte att det var skitjobbigt, men han skrattade ju bara för han tyckte att det var roligt. Så att jag gjorde ju det och då sa ju den här butiksägaren, han bara, jag skriver på ett villkor att det är du som kommer nästa gång och nästa gång och nästa gång och nästa gång också. Jag bara okej. Han bara, men nu vet jag ska informera personalen också. Han bara, det är skitbra. Han bara, du smälter in så bra. Precis, de kan ju inte veta, de som går in och stjäl kan ju inte veta att de tror ju säkert att du är en av dem eller någonting. Ja. Eller vem som helst. Ja, och det är ju, man blir ju dömd för sitt utseende. Man blir ju det, ja. Och jag måste vara ärlig och säga att jag dömer själv. Vi alla människor dömer, men jag dömer själv för jag har ju själv jobbat i klädbutik. Och ibland tänkt att nej, men nu ska jag inte döma. Nu kommer det in och grabbar från ett annat land. De går in och provar några märkesjeans. Jag är där och hjälper dem. Precis som jag hjälper liksom en svensk tant på 40 år med jeans. Så hjälper jag dem på exakt samma sätt. Och vet du vilka som är värst? Ja. Det är faktiskt inte ungdomarna. Äldre. Det är äldre med pengar. Jag jobbade på en butik här i stan, alltså utanför stan. Kom en person från en annan ställe, en annan stad. Plocka på sig hur mycket grejer som helst. Det var PlayStation, det var ju den här äldre PlayStation-modellen, spel, kött, grejer alltså. Den personen hade ju snattat för drygt, eller snattat, det var ju stöld. Det var uppe i mellan 7 och 10 000 spänn på en vända. Wow. Och var stoppar de in allting? Lägger det i vagnen. Och sen, går ut bara? Ja, och sen vissa grejer inom väska och jacka och typ sånt där. Alltså det finns... Jag tänker att en låda med ett PlayStation kan ju inte vara lätt att gömma. Nej, men då har han satt grejer på. Eller lagt den under vagnen så att man inte ska se den. Men det finns så många olika sätt. Alltså, det finns ju alltså, jag kan säga så här, du skulle ju kunna tömma en butik. På vissa sätt om jag skulle berätta hur man gör, men det kommer jag inte göra. För jag vill ju inte uppmana till det. Nej. Man kan höra till och med om larmbågarna är på. På ett speciellt sätt.
Och det kommer jag inte heller tala om. Nej, men jag har varit med om folk som har kommit in med påsar som är preppade och så har de sprungit ut. Men då det låter ju ändå. För om du stoppar in 10 plagg med larm, då kommer ju ändå bågarnas låta oavsett hur mycket folie eller vad nu de sätter i påsarna. Så en gång sprang jag efter en gubbe. Jag sprang hela vägen ner, upp för Storgatan, ner för backen vid Max. Ja. Där vid Kulturens hus. Och där ger han upp och släpper påsen. Så jag fick ju tillbaka grejerna. Men jag fick värsta utskällningen av chefen sen. För vi får inte springa efter dem. För man vet aldrig. Nej. Men du vet, adrenalinet. Jag var ju svinförbannad. Enligt lag så får du göra det. Du får nu vet jag inte hur det var då. För det här var ju ett tag sedan. Men... Lagen sa samma sak då. Du får ta på bar gärning, flyende fot. Envarsingripande, nödvärnsrätten har du som privatperson. Du har samma befogenheter egentligen som en väktare. En väktare har inte mer än andra befogenheter än vad du har som privatperson. Det enda väktaren har, det är tjänstemannaskyddet. Jag tror bara att det handlade om min säkerhet. Ja. Det är väl därför jag fick den utskällningen. Men ja. Men det är roligt alltså. Och så sen finns det ju sådana här, alltså, vet du, hjärtskärande historier jag kan berätta också. Alltså gamla tanter. Med rullator och sånt. Alltså jag kunde inte. Jag bara, alltså det har varit någon gång att jag har betalat själv för. Ja, att de själv mat kanske. Ja, för varorna. Och låtit dem gå. Ja, herregud. Sen vissa skolungdomar också. Alltså jag var, många tyckte att jag var väldigt snäll när jag jobbade som vakt. Och vissa tyckte att det var ett jävla asshole. Men det var ju de som förtjänade. Ja. Då var jag ett asshole mot. De här som jag hellre fria än fälla brukar jag säga. Ja. Och då var det så här, men om du ger mig det du har innanför fickan och det, sa jag, så kan du gå sen. Jag kommer inte göra ingenting. Vi återtar varorna till butiken och så kan du gå. Sen finns ju de här som ska ju gripa till vilket pris som helst. Och jag tycker, då tänker man lite grann att gör du det, då förstör ju du en människa. För blir den personen dömd, då hamnar den i registret och så vidare. Visst, de fick ju en uppläxning. Och då sa jag, det här och det här och det här kan hända med dig. Men nu är jag snäll och jag ger dig en chans. Men inte en gång till. Men det är ju så, jag menar, de som kanske gör det för att de inte har pengar för att köpa mat, de lär ju kanske inte göra det igen. Nej, sen på systemet var det ju många som plockar på sig grejer också. Och nu tror alla att men det är ju de här alkisarna eller A-lagarna eller vad man nu ska kalla dem för. Visst, de gör det, men vanliga kostymnissar kunde slinka ner en whiskyflaska av dyr sort eller annat dryckbart. Men undrar varför om de ändå har pengar och kan göra det. Undrar ifall det har att göra med den här kicken. Den spänningen. Det är lite det här som Squid Game. Det är de här rika som behöver. De har så mycket pengar så de kan underhålla sig själva. Allt blir tråkigt så då måste de hitta sjuka saker för att få den här kicken. Det är ju som den här som jag berättade. Med PlayStation. José trött. Jag är trött. Jag har haft mycket att göra. Han var ju i god för flera miljoner. Oj. Så att men han tyckte bara, hitta någon hobby. Ja, men sen är det ju många faktiskt. Det finns ju en sjukdom som heter kleptomani. Ja. Så att ja, men det... alla, man ska ju inte nu säga att alla har den sjukdomen som snattar eller snor. För sen är det ju skillnad på snatteri och stöld. Det finns ju en gräns. Ja. Och den gränsen höjs ju till och från. Men när jag jobbade på den tiden, då var det typ 700-800 kronor. Sen höjdes det till 1000. Var det över 1000 kronor, 1001, då var det stöld. Eller 1050 öre, då var det stöld. Var det ett prick 1000, då var det uppsåtet till brottet. Uppsåtet innebär ju att vad var din mening? Hade du planerat det eller var det tillfället som gjorde det? Så att det kan man ju, det är ju en lagfråga, alltså en tolkning på hur man tolkar den.
och så där. Så att, men jag var mycket hellre fri än fälla, för jag tycker man förstör så mycket för ungdomarna. När man tar dem, kopplar in polisen, det blir en anmärkning. Så att ett tips till alla vakter, väktare, ordningsvakter, civila där ute. Sätt dig själv i situationen. För jag ser nu, man ser ju på TikTok och mycket sånt där. Alltså, ni har inte alla befogenheter. Ordningsvakter jobbar ju under polislagen. De använder sig utom polislagen. De som är väktare, de har bara tjänstemannaskyddet. Samma sak, du som privatperson har lika mycket rätt att ingripa. De går under samma lag och samma befogenheter, om man säger så. Sen är det ju polisen. Sen finns det ju speciella fall som till exempel bevaka mordplats, bevaka innanför avspärrningarna. Då har du polisiära befogenheter som väktare. För då går du under polisen. Ja, okay. Skjutningen som var här en gång i tiden på ett område. Ja, då ringde ju polisen. Vi hade en insatsgrupp och där jag jobbade. Då hade du ett gäng med folk som fick ju åka ut på de här jobben. Som när det var i Överkalix, när det var på Porsche, när det var alltså bränder och allt. Då kan de kalla in. Okej, så går ni dit och spärrar av området? De spärrar området, de ringer. Jag körde ju jouren på den tiden, så att då kom ju samtalen. Och då lämnade jag mitt pass. Tog min väska, åkte iväg på det jobbet. Ringde runt, för då hade ett gäng grabbar som jobbade med det. Sen på vissa ställen kunde man ha med hund. Man kunde ha olika. Det är ju samma sak när det brann borta på, det var ett ställe här. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Då fick vi gå in med de boende. För att se så att de gick in i rätt lägenhet. De tog rätt saker och typ allt sånt där. Ja. Så att det blir en bevakning, men när det är bränder och lite annat, då är det ju lite mer så där att du assisterar. Det är ju samma sak mordplats. Då bevakar du. Ingen får passera avspärrningarna. Okay. Men det finns ju olika. Sen har du skyddsvakter. De är ju beväpnade. De får ju bära pistol. Och då är det oftast på skyddsområden. Och jag vet inte hur det är nu, men förr i tiden var det så att skyddsvakter hade mer befogenheter än själva polisen just på det objektet. Så att du kunde neka en polisman att gå in. Wow. Man hade makt då. Ja. Det är ju samma sak på F21 på flygplatsen och allt sånt där. Allt som är skyddsobjekt är inte polisen har yttersta ansvaret och jobbar. Då är det ju skyddsvakt. Det är därför det heter skyddsobjekt. Du får inte fota, du får inte en massa sådana här saker. Oftast är det på... Och det är klart, för att folk tar ju fram sina mobiler så fort det är någonting. Det där har ju blivit väldigt... det är så respektlöst ibland. Ja. Jag känner som att... Det är både bra och dåligt. Ja, gör någonting. Vad finns den här... Vad heter det? Gud, vad heter ordet? Det här... civilkuragen. Ja. Men jag kan säga att det är både bra och dåligt. Absolut. Att man filmar. Absolut. För att då kan man göra så här att en filmar och en annan hjälper. Ja. Och så vi har ju den här MC-olyckan som var här i stan för något år sedan. Nere mot varvet där i korsningen. Jag var ju, jag tror att jag har berättat om det tidigare. Jag var ju den som kom först på plats. Det var massa folk. Alla uppe med mobiler. Det låg ju järnbitar på vägen. Stort hål i huvudet. Människan var blå. Jag bara, han kan jag inte rädda. Så jag täckte ju bara han. Ja. Men jag kan säga, jag fyllde år dagen efter. Just det. Jag mådde ju skit. Ja, jag kan tänka mig det. Och jag fick ju, det enda jag fick, det var liksom bara, bra gjort. Tack. Du kan gå hem om du vill. Men jag mådde dåligt dagen efter. Alltså jag kände den där lukten. Det är en speciell lukt och det är ju samma sak på ett ställe här. För länge sedan också. Då var det ju också en brand. Och de hittade inte personen brann inne, om man säger så. Och då fick jag sitta i bilen nattetid. Det var lite snö och grejer ute och sådär. Och så vet jag att det ligger ett lik under mattan där. En förkolnad människa.
Så det är lite såna här... Nu gör du mig deprimerad. Ja, men det är lite såna här grejer alltså som är... Ja, nu kommer vi in på något helt annat, men det brukar vara så när man spelar in på. Såklart, men hemskt. Ja, men du hur upplevde du det här då? Alltså med alltså att du kände dig utpekat, kanske att du kände... För det är ju olika för alla. Jag menar, redan som liten visste jag ju att jag är annorlunda. Alltså att för som jag sa tidigare i förra, när jag pratade om adoptionen där, när jag gick skola här i grundskolan, och då menar jag 2:an, 3:an i grundskolan. Ja. Då var ju jag och en till tjej då som var från något annat land. Ja. Men sen så flyttade jag till Göteborg och gick klass 4 där. Då var det ju bara 2 svenskar i klassen. Och jag sa ju att jag kände mig som lite som hemma. Eller det kändes mer så här, lite skönare. Nu blir man inte som utpekad eller... Nej, men det sa du i det avsnittet faktiskt. Ja, men du sa att du alltid känt dig annorlunda. Ja, annorlunda. Alltså här. Eftersom mina kompisar var ju svenskar. Alla var ju svenskar. Alla hade... Jag menar, hemma fick jag ju en chilensk uppfostran. Hemma pratade vi spanska. Här ute, utanför dörrarna, så var det Sverige och det var svensk uppfostran. I skolan var det svensk uppfostran, om man säger så. Så med kompisar var det ju annorlunda. Jag förstod ju inte när jag åkte hem till mina vänner och de ropar, vi säger mina vänners föräldrar ropar, ja men kom och ät nu. Ja. Så fick jag sitta inne i rummet själv. Ja, men det där har jag varit det där med är så om. Det är så typiskt. Jag inte. Nej, när man kom till mig då var det morsan bara, grabbar, nu är det mat. Och gick hon inte och satt sig, då var hon ju sur. Ja, precis. Och det var ju som att hon lagade mat till ett helt regemente typ. Ja. Och så var det ju hemma hos mig också, ändå fast jag tog ju inte hem så mycket vänner. Men det var ju alltid så här, men vi har dukat till dig också. Och då blir den här svenska kompisen lite blyg och nej men jag ska äta hemma. Och så blev det ändå, kanske de inte alltid åt. Ja, nej. För att... Nej, men man frågade ju ändå alltid. Man frågade, och jag gör ju så nu med mina barns kompisar som kommer över. Det är som självklart ska du äta. Ja. Jag har ju tänkt räkna med dig för att du är ju här. Ja, nej, men det är inga konstigheter. Nej, men det tycker jag också. Alltså, jag tycker att det är en självklarhet. Jo. Sen kan jag ju säga så här, jag vet ju av många som gjorde på så sätt, som var svenskar också, men största delen gjorde inte det. Alltså jag vet fler. Men då var det ju typ min polares mamma, han var ju halvitalienare. Hans pappa var ju italienskt. Mamman var svensk till exempel. Det var en helt annan sak. Och så sen, eller sådana här kompisar som var ofta i Spanien. Då var det en annan sak. De bara, grabben, kom och käka nu. Det är mat. Men gick man till någon annan då hade man den där vanan. Då satt man i rummet. Man bara, men jag åker hem nu. Hej då. Ja, precis. Typ. Men sen vet jag inte om det har att göra med att mina föräldrar var ju inte kompis med föräldrarna till, alltså från mina klasskompisar. De hade ingen kontakt med varandra. Så jag har kontakt med mina barns liksom, kompisars föräldrar. Mina föräldrar hade inte heller det, men det var som ändå en självklarhet. Absolut, men jag menar inte det, utan jag menar mer att det här att det fanns inte den där kontakten där man kanske hade tilliten till någon annans mamma, pappa. För idag, då får jag ett sms om min dotter är hos någon kompis. Och hon äter här idag. Ja, okej. Du vet, att det är en självklar grej. Och hon frågar mig samma sak. Ja, men ska hon äta hos er? Absolut, hon kan äta här. Så det blir som en självklar grej att vi tar hand om varandras barn. Jag säger inte att det inte var så på den tiden, alltså på min tid. Men det fanns inte det här, men kom och sätt dig med oss. Nej, det fanns inte det var väldigt nytt, tror jag också. Jo, jag tror att nu är det mer så här, alla känner någon från ett annat land. Någon har fått en liten sprinkle av kultur eller en annan kultur. Ja. Så att idag är det kanske annorlunda. Kanske inte i Sölvesborg då, jag vet inte. Det är Jimmy Åkesson kommer ifrån. Herregud. Jag tänkte just, varför tar du upp just det? Jag kunde inte hålla mig. Ja. Varför just där? Okej, nu fattar jag varför. Ja, det var en pik. Det var en pik. Nej, men det var ju så där. Och det är ju liksom, och det kan vara så fortfarande. Sen kan det vara så att, då var det så här, oavsett, hade man lite, så gav man. Då gav man ändå. Och nu är det ju mer så här,
och det ser man, de som har lite, det är de som hjälper oftast mycket. De som är mest generösa. Ja. Och de som har mycket, de bara nej. Det räcker inte. Det räcker inte. Det som är mitten. Jag ska ta med mig det i graven. Ja. Ja, det är fruktansvärt. Jag tycker att folk ska bli mer humaniska mot varandra. Mm. Nu är ju inte hela världen så. Det finns jättemånga fina människor i hela världen och så. Men ja, det är sådana där skillnader som jag märkte när jag växte upp här i Luleå. Och sen har jag en liten om vi säger, jag har ju från Göteborg också där jag bodde. Och jag kan säga där jag bodde det var ju gettot. Yeah. Jag bodde i Biskopsgården där alla skjutningar. Det var mycket, det var stökigt där. Yeah. Det var väldigt stökigt. Skolorna, jag menar tjejerna i 6:an, de såg ut som kvinnor. Ja. Yeah. Alltså för att, ja. Ja, nej, men jag förstår alla skulle växa upp fort. Det var töntigt att vara barn. Gatan vi skulle slåss. Ja, alltså det var väldigt, väldigt... Det var gatan som fostrade oss. Ja, så att man fick vara hård. Man fick vara hård. Jag känner igen det där. Mina föräldrar bodde till 96 tror jag. I Luleå. De flyttade till Uppsala. Gottsunda. Okej. Så att det är ju likvärdigt. Biskopsgården och Gottsunda, Rinkeby, Alby, Tensta, allt det där. Och nu är det ju säkert jättelugnt och fint, alltså de områdena. Inte alla, men de flesta är väl... Ja, det är ju lite blandat om man säger så, vet jag, Gottsunda. Men det som är att det byggdes ju på 60-70-talet för det skulle vara miljöområden, alltså för det skulle vara lite billigare lägenheter, det skulle vara mer sådär, men det var ju till slut att vart hamnar alla invandrare? Ja. Alla nyinkomna? Ja. Där. Och det är ju samma sak som Hertsön här. Ja. Vem och Tuna. Och Tuna. Fråga någon ny invandrare eller invandrare som har bott här länge. De har bott Hertsön eller Tuna. Då har du väl hört den här som många brukar säga. Vet du vad som är rött på utsidan och mörkt på insidan? Hertsöbussen. Ja. det är en klassiker. Jag har aldrig hört den. Man har fått höra den så många gånger. Man bara, då får de väl slå på lampan kanske. Ja. Nej, men det är lite så där man bara, det kommer alltid såna här pikar. Alltså det är alltid, oftast när någon ska säga någonting så lägger de in en liten viss nisch eller touch för att det känns som att de inte kan låta bli att peka på det. Och det är ju de här som jag har ju skrivit mycket om, de här med dubbelmoral. Som har 1000 vänner från ett annat land, de äter där, de umgås med dem, de är typ, men ändå tycker de sen på sidan om eller på sociala medier, nej men jäkla invandrare, jäkla. Men det jag tycker är så fruktansvärt är att det är muslimerna som blir uthängda mest. Ja, väldigt mycket. Och det tycker jag är fruktansvärt. Alltså, folk måste lära sig skillnaden. För många kan inte den där skillnaden, de tror att alla är likadana. Men allting handlar om kunskap, rasism handlar om kunskap. Du är rasist för att du är dum, du fattar inte. Du har inte läst på. Nej. Läser man på, då kanske man inte tycker illa om andra kulturer och människor och dömer dem. Det är ju bara sig själva, alltså vikingarna var inte världens bästa folk. De plundrade, våldtog och allt möjligt. Så att man kanske ska kolla till sin historia också innan man dömer andra. Ja, eller hur? Men du då, José? Jag tänker när du gick i skolan, hur var det för dig då? Har du märkt någon skillnad? Var du den enda lilla invandraren där? Eller? Jag kan säga så här, jag var bland en av de första som gick på Porscheskolan. Det fanns andra, men de var adopterade. Så då räknas de som svenskar. Är du med? Ja. Så att då var det, och de var ju också så där, vissa var ju lite så här, jag tror att det handlar mycket om rädsla. Men jag var ju liten och söt. Jag vet inte vad som har hänt med tiden, men nej, men jag har fått höra det. Och då var det så här, mörkt hår, vissa tyckte att jag såg ut som Mowgli i Djungelboken. Och typ så där, så att jag var exotisk. Jämförd med någonting, Så de tyckte att jag var exotisk och jag har alltid tyckt om att dansa. Jag var ju på diskorna och sånt där, men då var det ju där att
du kommer hit och ska ta våra tjejer. Ja. Jag vart ju slagen. Jag har ju ett avsnitt där jag berättat lite grann om min skolgång. Jag vart mobbad under en lång period. Jag fick ju byta skola under mellanstadiet. Det var ju 5:an där. Och så 6:an började jag ju då på Busken. Det var stor skillnad. Det var mycket alltså inte porten, men i trapphuset nere på Porschen där jag bodde kunde man ju ställa cyklarna bredvid trappen. Där hade de ritat något kors där det stod dörs och se typ och sådana här grejer och det. Och det var mycket så här. Du har haft det tufft. Ja, jag har haft det, men det har format mig till den jag är idag. Och från den dagen som jag berättade i det förra avsnittet där jag bestämde mig, nej, nu ska jag inte låta någon sätta sig på mig. Det formar mig till den jag har varit och till det jag har gjort och allt sånt där. För man får ju ett rykte också. Man får ett rykte och jag är ju, mitt rykte har ju oftast varit att jag är farlig, att jag är väldigt aggressiv, men jag tar inte skit. Jag är att jag är tung kriminell. Det följer mig än idag. Alltså, frågan är om du hade fått samma rykte om du hade varit blond och blåögd. Nej. Det hade jag inte fått. Nej. Och det är ju det där, tyvärr. Det är för att du inte är det. Jag kan säga så här, många av dem som jag gjorde grejer med under min högstadietid, 99% av dem var ljusa och blåögda. Ja. Och de var svenskar. Och då kunde vi, alltså jag berättade ju lite grann att vi får ju till skroten och tog bilar därifrån och for omkring och körde. För nycklarna, vi hittar ju nycklarna oftast och sånt där. Ja. Eller så tjuvkopplade vi bilarna och for omkring och sånt där. Vi var uppe på ett berg där det var, på den tiden var det militärt område. Det fanns ju kaserner och det fanns ju baracker och allt och man klippte upp tråden, staketen och så in där i militärförråden och tog grejer och sånt där. Och, ja, så man har gjort det. Jag har gjort det mesta. Jag har gjort det mesta. Jag kan säga så här, jag har till och med, jag vet inte, alltså jag kanske inte ska prata om det än. Jag måste ta reda på det, för det kan ge mig skit. Okej, då hoppar vi över det. Men jag har nämnt det tidigare om en skiss jag hade. Jaha. Så att, och det var faktiskt min son som sa det, farsan, fundera, kolla det där. Och jag tänkte inte på det, så han är inte så jävla dum som han ser ut att vara, grabben. Du kanske gjorde ett bra jobb där. Ja, Emilio. Så att så det lämnar jag där lite grann. Men jag kan ju berätta att vi satt ju, alltså de byggde ju om Riksbanken en gång i tiden här. Det är ju mitt emot Quality Hotel nu. Då låg det ju krypskyttar uppe på Stadshuset. Det kom ju i styrkan från södra Sverige och bevaka. För det var ju mycket pengar och sånt där. Så att jag har jobbat i den branschen. Om man säger så, utan att gå in på närmare detaljer. Var försiktig. Ja. Sen när jag jobbade på det här bevakningsföretaget, då körde vi pengar i baksäten på bilarna när det byggdes om på ett ställe där pengarna skulle komma till andra städer och sånt där. Men gud, Rosse. Jag låg och körde pengar i målade Securitas-bilar, omålade bilar och grejer, men det var ju, så det är därför vissa, jag vet inte, jag måste kolla det där, för det är ju preskriberingstid på vissa saker. Och i och för sig, det har preskriberats, men det andra jag tänkte på, jag vet inte om det ligger, om det egentligen, det hände ju ingenting, men det kan ligga att det kan vara ett uppsåt eller någonting. Så att det är därför jag kan inte gå in på det. Okay. Men efter jag har tagit reda på det, jag ska försöka kontakta... Då kan du göra ett helt avsnitt av det. Då ska jag göra ett avsnitt av det. För jag tror det har bara hänt en gång i den här stan. Men som vuxen då? Jag har ju levt på båda sidorna av lagen, om man säger så. Jag har haft en fot på den bra sidan. Ja, och då tänker jag så här, om du har haft ena foten på den dåliga, då kan det också vara lite så här, inte konstigt då, om
Förstår du? Om någon skulle tänka någonting om dig. Ja. Men om du har haft den på den bra sidan, då blir det lite annorlunda. Ja. Men förlåt om jag låter... I början var det ju så att jag hade ju den på den. För de kollar ju upp dig innan du blir godkänd för att jobba med det jag gjorde. Och då är det länsstyrelsen som kollar upp dig. De gör utdrag, de kollar din familj beroende på vad du ska jobba med och sånt där. Så att jag var ju godkänd, så jag var ju jag fanns ju ingenstans. Nej, men det var ju bra. Men jag kommer ihåg när jag åkte upp till Kiruna. Det här är ju långt innan. Då var det faktiskt en polares farsa som sa det. Hälsa grabben att han ska åka ett tag från stan. För de har väldigt mycket koll på han. Oj då. Jag bara okej. Och jag gör ju inte något speciellt så. Jag har gjort en massa saker, men just på den tiden, det var ju små grejer. Det var som inte något speciellt. Alltså vi kanske kunde köra någon gång att man fick ett erbjudande och då nappade man på den och men då åkte man ner till södra Sverige med en bil full med skärmar, datorer och grejer. Men det var ju som inte, det var ändå långt efter det. Så att i början där, då var det ju som väldigt, vad ska man säga, då var det mitt förflutna från skoltiden och det här som var mig till last. Och så sen jobbade jag och jag höll på och sånt där. Och det var ju som jag gjorde inget dumt då. Förutom att man slogs kanske någon gång och så där. Ja. Det är lite sånt. Ja. Lite våld. Ja. Man tränade lite. Men jag tänker om vi går tillbaka till den här frågan om du har upplevt någon typ av, vi säger, rasism mot dig typ nu som vuxen. Ja, det händer väldigt ofta. Det händer ofta, alltså det kan vara nu antingen på sociala medier och folk bara för att man skriver någonting eller kommenterar någonting eller gillar någons inlägg. Sen kan det vara när jag är ute på stan i någon butik eller när jag är ute bara allmänt alltså. Och då märker man att folk tittar lite på en, tittar lite snett och sånt där. Och det var ju som en gång, alltså det var så sjukt. Nere på Willys, jag körde ju bil, jag körde ut med bilen. Då är det en person som han har väjningsplikt gentemot mig. Men han kör bara. Så att jag fick ju, och så ska han köra om mig där också. Så att jag fick ju som väja och så kör jag in framför bilen. Jag kör om han till slut. Kör in framför, för jag tyckte att det var någonting som inte stämde. Och det var en äldre farbror. Riktigt gammal. Och jag går ut från bilen och bara, alltså vad är det med dig? Alltså vad är det för fel? Jag gestikulerar väldigt mycket. Och då stod det 2 tanter, om vi ska säga så, som jobbar i någon butik här i stan på andra sidan och titta och tycker att jag ser väldigt aggressiv ut. Som att jag ska slå den här farbrorn. Alltså det är det sista jag skulle göra. Och jag öppnar dörren och jag bara, är det bra med dig? Alltså vad är det med dig? För det såg ut som... du kanske tänkte att han hade jag trodde att han hade fått någonting, men... En hjärtattack eller någonting. Och det vart fel. Så jag fick skit för det. Det vart rättegång. Ja men gud. På grund av det. Va? Ja. Det vart rättegång. För att du gick ur bilen och frågade hur det var med han. Ja. Jo, just det, för att du såg, för det första du är inte svensk och sen ser du liksom våldsam ut. Ja. Det ser ut som att du skulle göra någonting. Ja. Och det var jättekonstigt, för då ringer polisen mig. Jag är på väg hem. Ja, du får komma in på station. Jag bara, vad fan vill ni, sa jag. Alltså rakt, jag är sådär. Jag säger vad jag tycker och tänker. De bara, kommer du inte så efterlyser vi dig och hämtar dig. Jag bara, jag kommer på ett tag, så de bara, nej du ska komma nu. Jag bara, nej jag ska fan inte komma nu. Jag ska först åka och lämna det jag har i bilen, mat. Sen kan jag komma.
Och då åkte jag. Jag åkte och lämnade grejerna. Sen åkte jag till polisstationen. De tar inte in mig i stationen utan de sätter mig i polisbilen på parkeringen. Och låter dig vänta där? Ja, och så kommer de sen och så de bara, jag bara, men jag har inte gjort någonting konstigt utan den här personen gjorde så här. Ja. Och så hör man polisen stå och prata med åklagaren. Ja visst, har du bokat golfbanan till helgen? Och så där. Jo, nej, jag har han i bilen nu. Han får sitta och svettas lite. Och då säger de, ja, du blir släppt, men åklagaren har av sig. Det blir en utredning på det här. Och de försökte verkligen hitta någonting med lagen. Bara, men ska vi ta in han? Hörde man av den här polismannen. Är det någonting vi kan plocka han för? Det fanns ju ingenting. Nej. Men de här kvinnorna vittnade då. Och då gick de på det. För jag ser ut på ett speciellt sätt. Jag klär mig på ett speciellt sätt. Jag har tatueringar. Sen har jag ju varit klassad som farlig av polisen. Ja, okej. När de stoppade mig förut, de fick inte vara mindre än 2 polisbilar. För att stoppa mig. Oj. Och det var ju alltid våldsamt. Eller oftast var det våldsamt. Och sen är ju du lite uppkäftig också så att... Men, nej, inte att jag är uppkäftig, men eller, det är jag också, men jag är så här, jag kan lagen. Ja. Jag vet vad lagen säger. Och när någon missbrukar lagen, det tycker jag inte om. Nej, men absolut. Och jag står på mig, du vet, har jag rätt i någonting? Jag ger mig fan inte. Det där är bra, det är bra. För jag menar, vissa kanske tror att de kan lagen. Ja. Och blandar ihop den med den amerikanska lagen. Ja. Och jag kan säga så här, det är många poliser som inte kan lagen. Jag har ju ändå jobbat i den branschen i 20 år typ. Ja, men det är klart. Då kan du ju. Och jag har läst juridik också. Okej. Alltså, när det gäller brott och sånt där. Ja. Jag har ju fått läsa, och sen har jag ju läst annan juridik också när jag skolade om mig. Och de tror ju inte att man kan så mycket eller vet så mycket bara för att det är jag. Alltså förstår du vad jag menar? Det är det där det kommer in det här, och jag tror inte det bara för att det är du, utan det har att göra också med det här att, som jag sa tidigare, det här känslan av att folk kanske tror att man inte förstår, vet, kan, läs på bara för att man inte är född här och kanske inte förstår vissa regler eller hur det egentligen går till här. Ja, och då, det är ju det som blir väldigt roligt, för att jag har ju pluggat det. Och när jag väl börjar säga vissa saker, nej men lagen säger så här är lagen och det här får man göra och det här får man inte göra. De bara, oj, vad du kan. Oj, vad du kan. Hur kan du det? Ja, för att jag har 2 ögon och jag kan läsa. Jag är inte dum i huvudet. Precis. Alltså förstår du hur jag menar? Det blir lite grann att de tror att man är ignorant. Men bara för att man ser ut på ett visst sätt så är man inte ignorant. Det finns ju en advokat här i stan. Han är tatuerad från tå till topp. Han är advokat. Ja. Och de kollade ju snett på han förr i början där i tinget och sånt där. För att han kom ju med sina tatueringar. Han har ju till och med tatueringar på händerna. Det har ju inte jag. Jag har ju på armarna. Det enda jag har, det är ju ansiktet. Ja. Jag har 2 tårar. Och då har ju folk frågat mig, varför har du de där 2 tårarna? Har du mördat någon? Man bara, men nej, tårar har lite olika betydelser. Och det är för att jag sörjer min gudfar och min morfar. Det är för det är de personer som har betytt väldigt mycket för mig. Och det är därför jag tatuerade in dem. Ja. Och då är det ju många som tittar lite så där bara för att jag har de 2 tårarna. Ja, men såklart. Dömande. Men de flesta som känner mig, om man säger så här, tycker att jag är snäll som en nallebjörn. Ja, men det tycker jag också. Men jag tror att vi är tvungna att lägga upp, förutom om man har varit med om trauma eller vad som helst. Men jag tror, och jag vet inte där ute, ni lyssnare, ifall ni känner er träffade, ni som inte är födda här, som har vuxit upp här i Sverige, ifall ni känner att man måste som lägga upp en liten fasad, den här hårda sidan. Ja. Eller att, nu vet jag inte om jag alla känner igen sig här då, men den här versionen då, att kanske låtsas lite
Att man låtsas vara lite mer svensk än vad man är. Ja. För att, som jag sa tidigare, jag är inte nog svensk. Men jag är inte nog chilenare. Så jag hamnar mitt emellan. Ja. Men ibland så måste jag ta fram min svenska sida lite extra. Och ibland måste jag ta fram min andra sida lite extra. Och jag tycker bara att det är en fördel. Men sen finns det ju lite grann där att man måste, det blir som att man måste kompensera. Alltså förstår du hur jag menar? Att du måste kompensera för att du förväntas att vara på ett speciellt sätt. Fast du inte är det. Nej. Så att det blir ju den här stora skillnaden på att du vet inte vad du är i grund och botten. Nej, jag vet. Man vet ju inte. Och jag kan säga så här, i mitt jobb, då pratar jag mycket med människor. Och jag antar att man inte kan höra att jag kommer från ett annat land. Nej. Och ibland kan jag prata med äldre människor som börjar säga fula saker om människor från andra länder. Ja. Och då tänker jag så här, om du bara visste vem som sitter i andra änden av telefonen. Ja. Men jag brukar vara tyst. Alltså, det är ingenting mot mig och den här personen fattar inte. Den här personen tror att de pratar med en blåögd svensk person. Och det är ju inte det. Nej. Och det är som lite kul ändå att höra så här, okej, få höra vad du har att säga då. Ja, men det är ju så. Men det är ju lite roligt det där. För hade de vetat, hade det varit någon annan med ett utländskt namn som sitter och de vet att jag heter något annat. För Melissa är ju ändå ett vanligt det är lite namn. skillnad från José. Ja, men precis. Hade jag hetat någonting annat som där man vet att men okej, den här personen kommer från ett annat land, då hade de nog inte sagt de där sakerna. Nej. För då har de gjort sig skyldig till brott. Förtal, kränkning. Det blir det enligt lagens mening. Det är ju det som är lite roligt. Det är ju samma sak. Folk blir ju väldigt förvånade när de får höra vad jag sysslar med. Alltså, de bara, va? Är du det? Hur kommer det sig? Ja, för att folk har valt mig. Att vara det. De som inte har förstått det hittills. Jag håller på med politik. Jag är politiker. Jag sitter med olika uppdrag. I olika nämnder och sådana saker. Engagerad i politik. Så fint som de kallar det för, jag är politiker. Men jag anser mig inte vara en politiker. Nej, och sen så tänker jag också, våra namn sticker ju ut. Ditt namn lär ju sticka ut där ute på Stadshuset. Ja, det gör det. Och mitt namn sticker ut jättemycket. För jag har ju varit med om en grej bara för några år sedan där jag fick hem en orosanmälan. På ett barn som inte var mitt barn. Okej. Så i det området där jag bor så har de boende, eller det området, alltså de har en Facebook-sida. Ja. Där de skriver om olika saker, typ, men funkar vattnet hos er, eller du vet så här. Ja. Förlåt att jag skrattar, men det lät lite så här. Ja, men typ så, ni är nog varmvatten. Skvallergruppen för området. Typ så här, någon har tappat sina nycklar, typ en sån sida. Ja, men det är ju ändå bra. Det är en bra sida, men däremot har det varit några busiga barn. Ja. Och de har ju levt om, de har ju varit och snattat i butiken, de har varit och hotat folk med kniv, de har alltså gjort fula saker. De här barnen är väl de är under 15 år. Ja. Och det finns en unge där som man ser att han inte är svensk. Okej. Så då har ju folk försökt hitta mamman eller föräldrarna. Och jag antar att de är omöjliga att hitta. Vi vet vilka det är, men det är omöjligt att hitta dem, alltså adress och så, för jag antar att de bor skyddat. Yeah. Hur som helst, då bestämmer sig den här gruppen, för där skriver de är så arga på de här små barnen som håller på. Och seriöst, de förstör ju de här ungarna, det är kul, ja. Men de skriver väldigt mycket där. Och då har de ju bestämt sig att de ska göra en orosanmälan. Ja. Men de hittar ju inte mammans namn. Nej. Vem tar de då? Dig. Första bästa. Ja, men hon är utländsk. Hon är utländsk. Hon tar vi. Jo, hon tar vi. Ja. Så jag fick ju hem orosanmälan. Och jag var så förbannad. Det kan jag tänka mig. Jag kände så här, det här handlar inte om mig som person. Det här handlar om mig för mitt namn. Ni såg ett utländskt namn och trodde att det här är jag. Ja.
Och jag fick ju hot om att, inte hot, men tanterna började ju skriva till mig att din son har gjort det här. Jag bara, min son går aldrig ut och leker nästan. Även alltså det är ju, men det är ju de här skallekärringar som jag kallar dem för. Ja, alla Karens heter det nu för tiden. Ja. Nej, jag tycker skallekärring låter bättre. Ja. Nej, men det är ju sjukt. Men vi hade ju en sån där gubbe där jag bor. Han trodde att förr i tiden var ju det bostadsrätter. Sen var det då hyresrätter. Och han trodde ju fortfarande att han var den som bestämde där. Jaha. Och min son då var han ju kanske 6-7. Gick ut på gården och sparkade lite boll. Och så kommer ju den här gubben och jävla skäller ut han. Och skriker åt han och allt. Och då kommer ju grabben in. Livrädd. Såklart. Livrädd för han och då vart jag ju less. Jag vart arg. Då kom min rätta jag fram, alltså min arga jag fram. Riktiga. Och då heter han José. Ja. Och jag tog tag i den där jävla gubben och tryckte upp mot väggen. Nej. Han hade ju slitit tag i han. Ja, men okej, då hade jag gjort samma sak. Ingen rör mina barn. Nej. Han hade slitit tag i han och min andra sons då mamma, när vi bodde tillsammans, tyvärr, så hade han fått gapa åt henne i tvättstugan. Hon var gravid. Och jag är väldigt sådär att man ger sig inte på kvinnor. Nej. Jag är väldigt, alltså det har ju för fan kostat mig, för min nuvarande, hon vart ju misshandlad, slagen av en person på grund av en sak. Och då, när vi kom dit, hon skulle bara diskutera, men så jag tar det bara lite snabbt. Då kom hans polare fram till mig och började också, och jag gick ju på kryckor, jag hade slitit av helsenan i foten, alla 3, ledband. Men då släppte jag kryckorna. Och så haltar du dit. Och då dansar vi. Jag åkte dit för misshandel. Okej, shit. Jag fick sitta på kåken för det. Och det är enda gången jag har suttit på kåken. Av allt jag har gjort, så att det är ett under att jag inte var suttit på kåken innan. Men då var ju en av de här killarnas pappa polis. Jag kan säga så här, de drog insatsstyrkan, helikopter. De omringade huset där vi var. För vi var bjudna till ett ställe. Jag fick komma ut med händerna i luften. Helikopter i luften. I luften. Det var precis. Ja, som på film. Jag fick komma ut, fast det var sommar, de lyste inte. Men ja, och de gick in i lägenheten, de sökte efter grejer. För tydligen så skulle jag haft ett vapen i handen. Jag hade telefonen så här i handen. Okay, yeah. De hittade en softergan i den men det bodde ju 3 andra ungdomar där som var barn till de här som vi var till. Ja, det var inte din. I en garderob längst ner under några kläder, sa de. Jag bara okej, jag har aldrig varit in i det rummet, men ja, skitsamma. Så jag får komma ut med, de har dragna vapen mot mig. Lägg dig ner, jag kan inte lägga mig för jag kan inte ställa mig på foten. För det vart ju ännu värre efter det där. Ja. Så jag bara, men skjut mig då. Vad ska ni göra? Jag kan inte lägga mig. Du vet, jag sätter den sidan till. Jag blir tvär. Och då såg jag, då hade de ju, det var ju civilbilar, det var målade bilar, det var helikopter. Det var alltså värsta grejen, för att jag gick emellan och tog någon annans. För att skydda din... nödvärnsrätten. Men dina barn då? Har de... Jag tänker, är dina barn lika mörka som du? Eller om... Alltså de är ju väldigt lik mig. De är väldigt lika. Okay, men har de upplevt någonting? Ifall de är lik dig? Min yngsta, han bor ju i Stockholm. Okay, ja. Han bor ju i ett utsatt område där med sin mamma. Och han umgås ju väldigt mycket med folk från andra länder. Så som jag har förstått. Smälter in lite. Han smälter in. Ja. Sen har han ju ett vanligt namn. Och sen har han ett svenskt efternamn också. Och min äldsta, han har ju ett vanligt namn.
Han har ett svenskt efternamn också. Okay. Och det är någonting jag valde. Ja, jag förstår. För deras skull. För deras skull. Jag tänkte också på det. Mm. Och min son då, han ser ju exakt ut som mig. Han är nästan till och med mörkare än mig. Jag vet inte vad som händer med färgen där. Yeah. Men jag försöker förbereda honom att om du hör någon säga något så vet du varför. Alltså, jag vill inte att det ska vara... Det är klart det kommer vara en chock om någon skulle kalla han någonting. Men jag vill att han ska veta att det finns där ute och att han kan vara en av dem som drabbas av det. Och inte leva i den här, men vadå, jag är ju svensk. Det är min yngsta. Ja, vad söt. Han är faktiskt en kopia. Ja. Men också det här att inte leva i det här... Han ska som inte glömma också att han är inte 100% svensk. Nej. Utan han har också en mamma som kommer från... Och det är min äldsta. Åh. Ja, jag bara, Han är ju 22, den andra är 15. Och jag kan ju inte säga att jag inte är deras jag kanske far. Mer lik mamman. Att jag är deras far. Ja, alltså, det är ju det, alltså, det är inte det att jag vill säga att det är inte deras far. Det var inte det jag menar, utan jag menar på att de vet, men min äldsta har ju haft lite, vad ska man säga, kriser för att veta vem han har varit, vad han är. För han har ju inte vuxit upp med mig. Det är ju, han var ju med mig till en viss ålder. Sen vart en separation och så sen killen som hans mamma var med var ju väldigt manipulativt och väldigt sådär. Sen har hon ju en hel del i det också, för hon kan ju sätta ner foten. Men det är en annan historia. Han har suttit på kåken i många, många år. Och sånt där, men han sa ju det, ja det är en jävla farsa, kebabskalle, typ och massa såna här grejer. Och det var ju, i början där fick jag ju som inte träffa han, fast det fanns beslut och allt sånt där. De bröt ju mot det och det. Men hans morfar tog med sig han till mig varje gång. Och vi bodde ju inte långt ifrån varandra. Det var typ 2 minuter att promenera. 2-3 minuter. Så morfar tog med sig han, för han tyckte att det var fel. Och han tyckte inte om den andra snubben. Och sen har det ju visat sig att det var ju, han hade rätt, jag hade rätt och många andra hade rätt. Så att han var en sån där som lurade folk på pengar och saker. Det är ett stort fall. Ett stort fall som är känt i Norrbotten. Jaså. Så att, men, och då kan jag ju förstå att han hade ju lite svårt där, och så sen var det lite att han var lite orten och sen var det lite, men du vet ju unga där. De försöker hitta en identitet. Han var lite orten, sen var han lite epa-raggare, sen var han vanlig raggare, sen var han byfåne, eller vad man nu ska säga. Och så sen ett tag där, då gick han med reflexkläder. Alltså, försökte hitta sig själv. Ja, han hittade sig själv. Men han hittade ju sig själv till slut. Och han har ju skaffat tjej. De bor tillsammans. Han jobbar inom gruvindustrin. Och stålindustrin. Så att han är iväg och jobbar ganska mycket. Vi brukar ju surra och massa sånt där. Han verkar ha det bra. Han har det bra. Och den yngsta, det är han då. Det är tur att jag har min lillebror i Stockholm. Som kan hålla koll. Som kan hålla koll på han, för den yngsta bor i Vällingby. Det är ett rött område. Och jag har ju som försökt, men det är en lång historia. Det är en lång historia. Så att, men jag kan säga så här, han är i den åldern nu att han har ju skaffat tjej. Han börjar bli vuxen. Han börjar bli lite äldre, han börjar förstå saker på ett annat sätt, men han blir väldigt influerad från sin mammas sida. Sin mamma och sånt där. Så att nu har inte jag pratat med honom på någon månad. Så att vi får väl se. Men jag brukar säga så här, jag låter tiden ha sin gång. Så kommer man att märka saker förr eller senare, och snart är han myndig, då får han bestämma själv, fast han får bestämma själv enligt lag nu. Om han vill komma till mig, han vill träffa mig, hon kan ju inte neka han det. Enligt lag, oavsett om hon har vårdnaden eller inte. Det socialtjänstlagen säger vissa saker.
Och sen har du barnkonventionen som går in också, som är lag i Sverige. Ja. Men folk tror ju att de är jurister själva oftast. Kanske. Har jag märkt. Okej. Så att, och så sen, hon har ju, kan man inte förstå att man själv har gjort något dumt och fått böter för det och ändå förnekar att man är dömd för någonting. Så jag går ju inte in på vad det är. Men jag tar det bara lite ytligt sådär. Ja. Du får inte böter. Du behöver inte gå på en rättegång för att bli dömd. Åklagaren kan besluta att de har tillräckligt mycket bevis för att dela ut ett straff utan rättegång. Enligt lag. Så att det är lite som det är. Men det, jag förstår. Jag blir bara irriterad och på dåligt humör om jag går in på det. Men vi kan prata om något annat. Inte på dåligt humör nu. Men jag tänkte så här faktiskt. Ska vi ta och lämna det till nästa avsnitt? För snart är vi uppe i 65 minuter. Oj, vad vi har babblat. Ja, men du vet, tiden går fort när man har roligt. När man pratar om saker. Och alltså, du vet, det är ju det här som är. När man väl börjar spela in podden. Jag bestämmer mig oftast att okej, jag ska berätta om det här idag eller om det här. För jag har ingen manus, jag har ingen redigering, jag har ingen klippning, ingenting. Utan det blir som det blir. Det blir som det blir och det är det som det ska vara äkta. Ja, men då är det ju så här. Många har ju sagt, men vi vill höra din livshistoria. Men jag berättar den i delar. Alltså i små så här. Sen får man väl kanske sätta ihop, det finns ju avsnitt och sånt där. Sen kan jag ju inte gå in på allt, men det kommer ju en del. Det kommer ju att komma. Jag säger till lyssnarna, den delen när jag var riktigt kriminell också. Fast jag har ju levt ett dubbelliv om man säger så. Ja. Jag har varit på båda sidorna samtidigt, höll på med det här samtidigt som jag gjorde det här. Så att jag har ju som varit med ett ben på varje sida. Så att, och jag måste ta bara reda på vissa saker så att jag kanske inte kan gå in på och det jag kan gå in på. Jo, det måste vara försiktig. Ja, för jag vill ju inte sitta och skaka galler. Så, för de har försökt få dit mig i så många år, ska du veta. Försökt hitta för det lilla minsta försökt, men de har inte lyckats. Bra. De har inte lyckats för man ska inte skryta över det man gör. Nej, det ska man inte. Som många gör. Nu för tiden, sociala medier, klick, titta, jag har gjort det här, jag har gjort det här. Alltså, lär er. Mamma, skryt inte. För ni får bara problem. Bara prata om det i en podd. Ja. Sen det kan man göra. Men då tar ni reda på vad ni får prata om och inte också. Ja, precis. Så ni vet. Och med det ska vi avsluta dagens avsnitt. Och jag får tacka dig så jättemycket, Melissa. Tack så och det är ju inte sista gången vi hör dig här. Jag hoppas inte. Nej, det är det inte. Så att jag vill tacka alla lyssnare. Kärlek och respekt till alla. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Och jo, förresten, jag brukar ju alltid säga, har du något speciellt ord du vill säga? Mening eller någonting till? Ja, som förra gången. Så att de kan ta med sig det. Smaken är som baken. Den är delad på 2. Ha det bra. Tjingeling. Hej hej.